blivit förkortare banan. Vi har 1-0 med break. Filip Bergevi som startar riktigt vasst. Att han ändå spelar väldigt bra. Slog i Merida rätt lätt i raka sätt och pressade ju faktiskt Elias 7-5 i andra sätt. Så att lång 2-0 Bergevi. Ja, väldigt stabilt spel av Filip. Ja, en sömnig start här från Dragos Madara som såg betydligt piggare ut här innan matchen började då. Här vid studion hängde runt och var på en bra humör. Definitivt. Ja, det är en skadad eller? Det känns som att han inte riktigt... Ja, serven där såg inte alls... Precis, serversen såg inte ut som den brukar. Nej. Heller. Om han har... Kan det vara känningar redan? Om någonting har hänt. Ska se, nej han... Han hoppar knappt upp i den. Nej, han servar inte på riktigt. Så det är någonting som har hänt ju. Spelar jättekonstigt nu. Hyfsat oroliga nu, Patrik. Ja, verkligen. Det här var mer än första serve och det är dubbelfel. Jag får se vad han gör här. Han bryter inte matchen i alla fall. Nej. Så det blir intressant att följa det här, se vad det är som har hänt för någonting. Dragos som man aldrig riktigt vet vad man har. Plötsligt kan han ju börja spela normalt och bra. Tidiga skede så är det ju konstigt att om han redan här och nu ska börja spela på det här sättet så finns det ingen mening att spela den här matchen. Det är en annan sak om det kommer i slutet på en match om man kanske bara vill slutföra den, men ja, vi får se. Ja, mitt i den här matchen här och allt som händer så har ju även Kajsa Rinaldo väldigt svårspelat för honom i ett sånt läge. Jag kan inte serva sig igen där, Patrik. Mm. Då har han nog ont någonstans. Ja, han vinner gamet ändå. Ja, välkomnar vi Elias in här i streamen. Elias, vad... Kanske du inte har sett mycket av den här matchen, men ja, Filip Bergevi, 4-1 redan mot Madaras. Ja, Filip har tung första serve faktiskt. När han sätter den, då är han farlig. När han tar sin forehand bollen efter. Madaras verkar vara skadad, eller tror du att det kanske är ett sätt för han att psyka Bergevi lite? Nej, jag vet inte. Man vet aldrig med Dragos. Alltså, ibland kan han... Man tror att han inte bryr sig och sen kommer det två sjukt bra games och han är riktigt svårspelad. Han är bra matchspelare faktiskt. Där är vi viktigt game nu så att han får börja serva i andra sätt. Stoppboll. Between. Fantastiskt på det där. Men du, hur ser sommaren ut för dig nu? Tävlingarna kom inte igång förrän i mitten på augusti. Blir det mer sommartorer eller hur går tankarna? Vi får se. Match om vem som slipper komma sist i den gruppen. Vi ser en helt annan Dragos här nu än i första set. De båda har ju spelat massa matcher. Alltså. Förkval för båda, va? Ja, precis. Förkval för båda. Så det här är ju deras femte match. Ska inte underskattas. Ja, Dragos i alla fall spelar bättre här. Så det var en helt annan intensitet nu, Madaras. Som Elias sa också, man vet aldrig med Dragos. Så han kan mycket väl ha mörkat lite i första sätt och bara försökt få Filip ur rytm. Märklig taktik i sådana fall, eller? Ja, han är en märklig figur. Ja,
Ja, så han är riktigt laddad nu. Det är viktigt game för honom att hänga med här i andra sätt. Mer psykisk. Ja, det är en otrolig forehand där från Dragos Madara. Mm. Nej, inte nöjd med hur han servar idag. Samtidigt som han slår in en stenhård forehand down the line. Oj, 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 oj. Ja, då hör vi Madara stöna där för, ja, det är första gången i matchen kanske. Ja, mycket viktigt för honom att få det här breaket. Så nu är det match igen, ja. Definitivt. Ja, vi surbäst från Madaras, Patrik. 4-2. Jajamän. En helt annan man nu. Apropå inte kunna surva. Det såg vi inte där. Ja, kolla in den. Ja, det är riktig magi från Dragos Madaras. Det här kommer ju spridas på alla medier inom kort, Patrik. Som en helt annan man nu, Dragos. 30, set boll. Sitter den i frågan? Ja, det gör den. Det gör den. Det tog lång tid för domaren att... Ja, avgörande set nu. Super tiebreak i den här viktiga matchen om vem som får spela tredjeplatsen imorgon. Bra boll. Mm. Oj, oj, oj. Jag skaffar sig tre matchbollar med den. Mm, jag får en ny möjlighet på en andra serv här på matchboll. Se om han vårdar bollen bättre den här gången. Ja. Där är slut. Det hörs över hela Ystad, Patrik. Ja, han ville verkligen avgöra snyggt. Och det gjorde han. 1-6, 7-5, 10-7 och Madaras vinner alltså mot Filip Bergvi. Hur det gick till vet nog inte riktigt många, knappt han ens själv, och jag skulle gissa Patrik. Nej, det tror jag. Det är jättemärkligt där han är helt frånvarande i första set mentalt och fysiskt till att plötsligt få energi. Det är väldigt viktigt där i början på andra sätt, framförallt att han höll sina servegames. Såg ut i början som att det kunde runnit iväg lite grann annars, men han hängde kvar.